Emil, jag tänkte att vi kunde åka till kuststaden i helgen. Vad tror du om det? Kuststaden. Det låter faktiskt riktigt bra. Hur länge tänkte du? Vi åker på lördag morgon och är tillbaka på söndag kväll. En perfekt helgresa. Bra plan. Hur tar vi oss dit? Bussen tar ungefär 90 minuter och är billigast. Eller tåget, men det kostar mer. Låt oss ta bussen. Vad finns det att göra där? Stranden, Gamla stan och en fin hamn. Det är mycket att se på bara en helg. Ska vi boka något i förväg? Ja, ett litet gästhus nära stranden. Jag kollade och det finns lediga rum. Hur mycket kostar det? Runt 600 kronor per natt. Frukost ingår. Det är rimligt. Bokar du det? Jag gör det ikväll. Du behöver bara packa din väska. Perfekt. Jag ser verkligen fram emot det. Jag också. Det blir skönt att komma bort lite. 3 ord från det här samtalet att komma ihåg. Kuststaden. En stad eller by som ligger vid havet eller kusten. Gästhus. Ett litet och enkelt boende, ofta billigare än ett hotell. Rimligt. Något som inte är för dyrt och känns acceptabelt i pris. Boka ett rum på ett gästhus. God dag, jag ringer angående ett ledigt rum för helgen. God dag. Vi har ett dubbelrum kvar. Precis vid stranden. Det kostar 60 euro per natt. Ingår frukost i priset? Ja! Frukost serveras varje dag mellan 7 och 10 på morgonen. Låter bra. Hur länge håller ni rummet? Vi behöver en bekräftelse senast ikväll. Annars går rummet vidare till nästa kund. Jag förstår. Kan jag betala vid ankomst? En liten handpenning krävs vid bokning. Resten betalar du när du checkar in. Hur stor är handpenningen? 30 euro. Du kan betala med kort direkt på telefon. Okej, det ordnar jag. Vilken adress ska jag ange? Gästhusets adress skickar vi via mail när bokningen är klar. Utmärkt. Jag bekräftar bokningen nu. Tack så mycket. Vi ser fram emot ert besök. Vi ser också fram emot det. Hej då! Hej då och välkomna. 4 användbara uttryck från det här samtalet. Handpenning. En del av det totala priset som betalas i förväg för att säkra en bokning. Bekräftelse. Ett meddelande eller svar som visar att något är godkänt eller klart. Vid ankomst. När man kommer fram till en plats. Till exempel ett hotell eller gästhus. Ledigt rum. Ett rum som inte är bokat och som är tillgängligt att hyra. Jämföra transportalternativ. Emil. Jag har kollat hur vi kan ta oss dit. Vi har egentligen 2 alternativ. Vilka då? Direktbussen tar 90 minuter och avgår klockan 8 på morgonen.
Tåget är snabbare, men kostar dubbelt så mycket. Hur mycket kostar bussen? Ungefär 150 kronor per person, enkel resa. Och tåget? Runt 300 kronor. Det tar bara 50 minuter, men avgångar är färre. Jag tycker bussen räcker. Det är inte så bråttom. Det tycker jag med. Dessutom avgår den från torget, nära oss båda. Bra. Var hämtar vi biljetterna? Vi köper dem i appen kvällen innan. Det är billigare och smidigare. Perfekt. Ska vi ses vid busshållplatsen 7:15? Det passar mig. Kom ihåg att ta med något att äta på vägen. Jag tar med smörgåsar. Vill du ha kaffe? Gärna. En termos hade varit perfekt. Fixa. Vi hör av oss på lördag morgon. Toppen. Vi ses då. Emil. 3 saker att minnas från det här samtalet. Enkel resa. En resa som bara går åt ett håll, inte tur och retur. Avgång. Den tidpunkt då ett fordon som buss eller tåg lämnar en station. Smidigare. Något som är enklare och fungerar utan krångel. Packa rätt inför helgresan. Astrid, du har rest mycket mer än jag. Vad ska jag ta med till helgen? Bra att du frågar. Börja med det viktigaste. Bekväma promenadskor. Ska jag ha med mig ett par extra? Nej. Ett bra par räcker, men ta med extra strumpor. De tar ingen plats. Vad ska jag ha för kläder? Tänk på lager. En tunn tröja, en varm flis och en vindtät jacka. Kvällarna är kalla vid kusten, va? Ofta, ja. Bättre att ha för mycket än för lite. Vad mer? En liten dagsryggsäck för utflykterna. Du vill inte bära en stor väska hela dagen. Bra tips. Toalettartiklar då? Bara det nödvändigaste i en liten påse. Gästhuset har oftast schampo och tvål. Och regnjacka? Ta med en lätt regnjacka. Prognosen visar möjlig regn på söndagen. Okej, jag skriver en lista nu. Bra idé. Lägg alltid fram alla saker kvällen innan så du inte glömmer något. Det ska jag göra. Tack för hjälpen. Varsågod. Nu ska helgresan bli perfekt. 4 fraser från det här samtalet som är bra att lära sig. Tänk på lager. Klä dig i flera tunna klädesplagg ovanpå varandra. Istället för ett tjockt. Ta ingen plats. Något litet och lätt som inte fyller upp väskan. Det nödvändigaste. De saker man absolut måste ha med sig. Ingenting extra. Lägga fram. Ta fram och ordna saker i förväg så att man är redo. Planera aktiviteter för helgen. God morgon, jag är Astrid, lokal guide här. Kan jag hjälpa er att planera helgen? Ja, tack. Vi har aldrig varit här förut och vet inte riktigt var vi ska börja. Perfekt utgångspunkt. Lördag morgon föreslår jag vandringen upp till fyren. Det tar ungefär 1 timme. Är det en svår vandring? Nej, lagom svår för alla. Utsikten därifrån är fantastisk, särskilt på morgonen.
Låter toppen. Vad kan vi göra på eftermiddagen? Båttunan avgår 2:00. Den tar er längs kusten och tar ungefär 2 timmar. Kan vi boka den direkt när vi kommer? Ja. Biljetterna säljs vid hamnen varje morgon. Kom dit senast 12:00. Och på söndagen? Söndagsmarknaden öppnar 9:00. Lokal mat, hantverk och ganska mysig stämning. Det låter perfekt för en söndagsmorgon. Exakt. Och om ni vill äta lunch kan jag rekommendera restaurangen vid hamnen. Vi tar alla era råd. Tack så hemskt mycket. Det är mitt nöje. Välkomna till vår lilla stad. 5 uttryck från det här samtalet att komma ihåg. Utgångspunkt. En bra plats eller situation att börja från. Lagom svår. Inte för lätt och inte för svår. Precis på rätt nivå. Utsikten. Det man ser när man tittar ut från en hög plats, till exempel ett berg. Hantverk. Saker som är tillverkade med hand med skicklighet och omsorg. Mitt nöje. Ett artigt sätt att svara på ett tack. Ungefär som ingen orsak. Dela på kostnaderna för resan. Astrid, vi borde prata om hur vi delar på kostnaderna för helgen. Bra idé. Vad tänkte du? Jag tycker vi delar allt lika. 50-50. Enklast så. Det håller jag med om. Börjar vi med depositionen? Ja, gästhuset vill ha 40 euro som handpenning. 20 var alltså. Inga problem. Ska jag swisha dig nu? Det kan du göra, så betalar jag in allt till gästhuset. Skickat. Vad har vi mer att dela på? Bussbiljetterna, mat och aktiviteter. Jag föreslår att vi håller koll i appen Splitwise. Aldrig hört talas om den. Hur fungerar det? Du lägger in varje utgift och appen räknar ut vad var och en är skyldig. Smart. Ladda ner den direkt. Och om någon lägger ut mycket mer under resan, jämnar vi ut det på slutet. Perfekt upplägg. Jag gillar när det är tydligt. Bra att vi sa det innan. Då slipper vi tjafs i efterhand. Absolut. Nu kan vi fokusera på att ha kul istället. 3 användbara uttryck från det här samtalet. Dela lika. Att splitta en kostnad på exakt lika delar mellan 2 eller flera personer. Lägga ut. Att betala något för någon annans räkning med tanken att få tillbaka pengarna. I efterhand. Efter att något har hänt, istället för att ta itu med det i förväg. Kolla väderleksprognosen. Emil, jag kollade just prognosen för helgen. Det ser blandat ut. Blandat? Hur då? Lördag ser fin ut, solsken och runt 18 grader. Men söndag kan det komma regnskurar. Regnskurar på söndagen? Hur troligt är det? Kring 50%. Det är alltså inte säkert, men jag tar inte risken.
Vad föreslår du? Ta med lätt regnjacka. Den tar ingen plats och du behöver den kanske inte alls. Bra råd. Ska jag ta med paraply också? Jag tycker jackan räcker. Paraply är klumpigt när man vandrar. Sant. Hur är temperaturen på kvällarna? Ner mot 12 grader vid kusten på natten. Ta med ett extra lager. Bra att veta. Jag packar en varm tröja till. Perfekt. Det bästa med dåligt väder är att man uppskattar solen ännu mer när den kommer. Sant. Vi ses på lördag. Vi ses. Håll koll på prognosen fredagskväll igen. Det gör jag. Hej! Hej då! 4 ord och fraser från det här samtalet. Prognosen. En förutsägelse om hur vädret kommer att bli de närmaste dagarna. Regnskurar. Kortare perioder med regn som kan komma och gå under dagen. Klumpigt. Något som är otympligt och svårt att hantera. Inte praktiskt att bära. Uppskattar. Att verkligen tycka om och vara tacksam för något. Välja restaurang för lördagskvällen. Astrid, vet du vad vi ska äta på lördagskvällen? Jag har ingen aning om restaurangerna här. Jag vet precis rätt ställe. Fiskrestaurangen vid hamnen är suverän. Är det ett känt ställe? Väldigt populärt. De serverar färskfångst varje dag och öppnar från klockan 12. Är det dyrt? Medelpris. Ungefär 300 kronor för en huvudrätt. Värt varje krona. Behöver vi boka bord? Absolut. Lördagskvällarna är fullbokade redan dagen innan. Okej, jag bokar direkt. Har de en hemsida? Ja, men det går snabbast att ringa. De tar gärna reservationer per telefon. Bra tips. Vilken tid föreslår du? 7:30 är perfekt. Inte för tidigt och du hinner se solnedgången vid hamnen först. Perfekt timing. Jag ringer nu. Säg att du vill ha ett bord med havet i sikt om möjligt. Det är noterat. Tack för rekommendationen. Varsågod. Du kommer inte bli besviken. 3 fraser från det här samtalet att lägga på minnet. Färsk fångst. Fisk och skaldjur som fångats samma dag och inte är fryst. Fullbokat. När alla platser eller bord på en restaurang eller plats är reserverade. Solnedgången. När solen sjunker ner under horisonten på kvällen. Ofta väldigt vacker vid hamnen. Ändra planerna efter oväntad information. Emil, jag har lite dåliga nyheter om söndagen. Vad hände? Båtturen är inställd på grund av starka vindar. Jag fick ett sms precis. Åh nej! Det var ju det vi såg mest fram emot. Jag vet, tråkigt. Men det finns ett bra alternativ. Vad då? Söndagsmarknaden öppnar klockan 9 på torget. Lokal mat, konsthantverk och en trevlig stämning. Hur länge håller den öppet?
Till 3 på eftermiddagen. Vi hinner se allt och ändå ta en tidig buss hem. Det låter faktiskt mysigt. Bättre väder. Prognosen säger molnigt men uppehållsväder. Perfekt för ett marknadsbesök. Okej, vi gör om planen. Marknaden på förmiddagen och sedan lunch på hamnen. Precis. Och om vi hinner kan vi ta en sista promenad längs stranden. Perfekt avslutning på helgen. Tack för att du löste det så snabbt. Inga problem. Flexibilitet är en nyckel när man reser. 4 uttryck från det här samtalet. Inställd. När en planerad aktivitet eller resa inte genomförs som planerat. Alternativ. Ett annat val eller en annan möjlighet när den ursprungliga planen inte fungerar. Uppehållsväder. Väder utan regn. Grått men torrt. Flexibilitet. Förmågan att anpassa sig och ändra planer utan att bli stressad. Summera helgresan och planera nästa. Astrid, vad kul helg det har varit. Jag är så glad att vi åkte. Jag också. Kuststaden översteg alla förväntningar. Vandringen till fyren på lördagen var ett highlight. Och middagen vid hamnen. Fisken var fenomenal. Definitivt. Trots att båtturen ställdes in blev det en perfekt helg. Marknaden ersatte den alldeles utmärkt. Jag köpte massor gott. Ja, du packar en hel kasse med lokala produkter. Sådant är ju halva grejen med att resa. Och nästa gång? Jag tänkte faktiskt på det. Vad sägs om bergen nästa gång? Bergsbyn med vandringsleder, ja. Jag drömde om det i somras. Första helgen i nästa månad passar mig bra. Vad tror du? Det fungerar perfekt för mig. Ska vi börja kika på boenden redan nu? Ja, gör det. Och den här gången bokar vi minst 3 veckor i förväg. Smart! Populära ställen är snabbt fullbokade. Avgjort. Tack för en underbar helg, Astrid. Tack själv, Emil. Det är alltid roligt att resa med dig. 5 ord och uttryck från det här samtalet att ta med sig. Översteg förväntningarna. När något är bättre än man hade hoppats eller trott. Highlight. Det bästa eller mest minnesvärda ögonblicket under en resa eller händelse. Ersatte utmärkt. Fungerade som ett bra substitut för något annat som inte gick som planerat. Halva grejen. En stor del av det som gör något roligt eller meningsfullt. I förväg. Att göra något innan det behövs. För att vara beredd.